har man drömt som en efter en av hans liv. Nu såg jag en bild av en flicka med en snarskjuten kråka i famn. Hon springer iväg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Och hon springer med fladdrande lockar. Hon springer och taniga ben. Om hon så tror hon bönar och ber att det inte ska vara för sent. Flickan är liten, hennes hår är så ljus, hennes kindar som bländande röd. Och kråkan är klubbig och träktande svart, och om en stund är den alldeles död. Men flickan hon springer för livet, en skadskjuten fågel i famn. Hon springer mot trygghet och värme, för det som är riktigt och sant. Och hon springer med tindrande ögon, hon springer på taniga ben. För hon vet det är sant, det som pappa har sagt, finns det liv är det aldrig för sent. Jag börjar darra i vånda och nöd, jag skakar av rädsla och skräck. För jag visste ju alldeles tydligt och klart att det var bilden av mig som jag sett. För mitt hopp är en skadskjuten kråka, och jag är ett springande barn som tror det finns någon som kan hjälpa mig igen, som tror det finns någon som har svar. Och jag springer med bultande hjärta, jag springer på taniga ben. Och jag bönar och ber, fast jag egentligen vet att det redan är alldeles för sent. Hej och välkomna till den här soliga dagen och vår manifestation mot otillgänglighet. Jag heter Karl-Lennart Eriksson, kommer från Bodens lokalavdelning DHR, Föreningen för delaktighet och rörelsefrihet.